City tour. Stadsbesök. Stadsbesök. Is the market open on Sundays? Är marknadsplatsen öppen på söndagar? Är marknadsplatsen öppen på söndagar? Is the fair open on Mondays? Är mässan öppen på måndagar? Är mässan öppen på måndagar? Is the exhibition open on Tuesdays? Är utställningen öppen på tisdagar? Är utställningen öppen på tisdagar? Is the zoo open on Wednesdays? Är zoot öppet på onsdagar? Är djurparken öppen på onsdagar? Is the museum open on Thursdays? Är museet öppet på torsdagar? Är museet öppet på torsdagar? Is the gallery open on Fridays? Är galleriet öppet på fredagar? Är galleriet öppet på fredagar? Can one take photographs? Får man fotografera? Får man fotografera? Does one have to pay an entrance fee? Måste man betala inträde? Måste man betala inträde? How much is the entrance fee? Hur mycket kostar inträdet? Hur mycket kostar inträdet? Is there a discount for groups? Finns det grupprabatt? Finns det grupprabatt? Is there a discount for children? Finns det barnrabatt? Finns det barnrabatt? Is there a discount for students? Finns det studentrabatt? Finns det studentrabatt? What building is that? Vad är det där för en byggnad? Vad är det där för en byggnad? How old is the building? Hur gammal är byggnaden? Hur gammal är byggnaden? Who built the building? Vem har byggt byggnaden? Vem har byggt byggnaden? I'm interested in architecture. Jag intresserar mig för arkitektur. Jag intresserar mig för arkitektur. I'm interested in art. Jag intresserar mig för konst. Jag intresserar mig för konst. I'm interested in paintings. Jag intresserar mig för måleri. Jag intresserar mig för måleri.